sitter ju fel. Kör! Lightelock ska rulla ner här från kullen. Ska jag. Okej, medhjälpande är... Om man ser ingenting, men det är Oskar. Springer jag. Här då, Lightla. Men, ja, men filma då. Vi ska ner för backen här då. Men det ligger ju fel. Men sen måste vi elda. Jag ramlar. Så in då. Här har vi då den gigantiska minibacken. Och här kommer han. Vad kör du? Gick det? Jag bara... Titta fjäril! Däckan! Jag försvann. Jag stoppade också.